Det är ju så att det händer ju saker varje dag. Ibland är det stora händelser. Ibland är det händelser av betydelse för kungahuset. Och ibland är det att en partiledare avgår. Allt sånt här finns ju registrerat naturligtvis. Men när jag nu håller efter dagens datum, det heter där, det är den 15 november idag. Och om man tittar i journalerna så är det faktiskt inga riktigt stora händelser som har hänt. Det fanns en man som var mycket berömd utanför Sverige men som inte har gjort någon namn i Sverige, nämligen herr Henrik Ling. Han föddes den här dagen den 15 november.